anybody's gonna take that bitch down, it's gonna be me. Hej och välkommen till Svante Starcraft. Detta är ett tappert försök till att skapa en YouTube-kanal för kommenterade Starcraft 2-matcher på svenska. Detta är även den första matchen som jag kommenterar någonsin. Och du kan gärna skicka in replays till mig om ni vill ha dem kommenterade på svenska. Jag kommenterar alla möjliga ligor, från brons till diamant. Då kör vi igång! Ja, och här i det övre högra hörnet har vi Garly som spånar som en röd protoss. Cirulos Protoss. Och i det nedre vänstra hörnet har vi Kalix som spånar som en blå Zerg. Zerg är slem. Blått slem. Glykol kanske. Glykol slem. Och där kommer Garly med en Scout Probe. Modig Scout Probe. Och akta Ursudacken. Oj, oj. Men nära, den var precis utanför rangen på Ursudacken. Bygger en proxy pylon. Det här är spännande, alldeles utanför Surfbasen. Det är vågat. Vågat gjort av Protossen. Oj, oj, en Overlord kommer åka ut på rampen. Kommer han se proxy pylonen? Det här kan inte gå bra för Protossen. Bara skjuter ut probes. 9 av 10 supply, bara probes. En pylon. APM:en är som i Korea, 31 för Sörgen, 18 för Protossen. Ungefär snitt vad en koreansk proffsspelare ligger på. Minus 400. Sörgen ser inte proxyn. Det är precis, det är alldeles på håret på gränsen att han ser den. Garly Protossen bygger en gateway. Det kommer garanterat bli en silot push. En till Overlord är på väg. Kommer han ha bättre ögon? Sörgen bygger upp sin lilla spawning pool där de kan bada och ha det mysigt. Vid 15 supply. Inga enheter som kan slåss ännu förutom drones hos Sörgen. Och den andra Overlorden såg ingenting heller. Helt ovetande om proxy, pylon, gateway, silot, pushen. Och gateway är klar. 4 stycken silots blir utpumpade och kronoboostade. Sörgens spawning pool är klar och han bygger till hatchery. Det var oväntat. Inte rätt taktik om man försvarar mot en sån tidig push. En silot är klar. Springer mot Zerg-basen nu. Oj, han springer. Adidas, Nike-skor, jättesnabbt. Han springer snabbt. Overlorden flyr från en markenhet. Dumt. Zergen har nu sett pushen av Protossen. Siloten står och slår på hatcheryt. Inte det bästa valet. Men han får slå på vad han vill. Och det gör han. Med glädje. Med sina röda lysande klorblad svärd. En till silo springer upp. Sörgen spånar ut 2 Zerglings. Borde inte vara någon match för silots. Det är det inte. En Zergling nere. 2 Zergling nere. Silotsen fortsätter envisas med att slå på hatcheryt. Nu vänder de. Nu går de in i minerallinen. De blir bortlurade av 2 Zerglings. Smarta Zerglings. Kommer vi ha silot godis, säger de. Och de springer efter. En till silot springer in. Zergens hatchery är klart.
Silotsen slår ihjäl alla Zerglings. Oj. Kommer de få ner en Silot? Ja, de dödar en Silot. Två Silots kvar. Inga Zerglings kvar. De går in i mineral-linen. Börjar slå på workers. Hur ska han komma ut där? Bygger flera Zerglings. 10 Zerglings på väg. En till Silot spånar. Åh, Zergen drog. GG. Nej, inte ens ett GG. Mycket dålig stil. Grattis till Garly, röda Protossen, för denna vinst. Och det här var tappert försök av mig att spela in en kommentatorröst till en StarCraft 2-match på svenska. Hej då!